En, två, ja. Ja, den funkar inte. Thank you.
Varmt välkomna hit till det här seminariet i andra kammarsalen i riksdagen, Kulturnatten 2019. 100 år av jämställdhet. För 100 år sedan fick vi allmän rösträtt och några år senare så röstades de första 5 kvinnorna in i riksdagen. Och några av dem kommer att komma hit så småningom i återupplivade i nästa programpunkt. Så då får ni också vara här. Idag så är det drygt 40% av ledamöterna som är kvinnor i riksdagen och vi ska höra hur jämställt riksdagen egentligen är. Jag tror att jag ska börja och presentera min fina panel här. Precis bredvid mig så har jag andra vice talman Lotta Jonsson Fornarve, vänsterpartist och demokrat. En liten applåd. Bredvid henne Kerstin Lundgren, tredje vice talman, centerpartist. Välkommen också du. Och bredvid henne, hej, sitter riksdagsledamot Joar Forsell, liberal och ordförande i Liberalernas ungdomsförbund. Välkommen också du. En liten applåd. Och sist men inte minst, Birgitta Wistrand, före detta riksdagsledamot, Moderaterna. Numera doktor i litteraturvetenskap vid Uppsala och ja, vi ska berätta mer om vad du gör sen. Men varmt välkommen hit. Först en liten gallup hos er här i panelen. Ja eller nej, är riksdagen jämställd? Lotta, ja eller nej? Nej, inte riktigt. Du måste trycka på knappen. Inte riktigt, nej. Nu. Inte riktigt, men nästan. Okej. Okay. Var det ett nej det? Ur ja eller nej? Ja, det var ett nej. Kerstin? Håller med. Nej. Joar då? Ja, men jag instämmer med föregående 2 talare. Här är politikerna överens. Birgitta? Nej. 4 nej. Men vi är väldigt många kvinnor i riksdagen och Sverige har ju också kallats för ett av de mest jämställda länderna i världen. Vad är det som saknas, Lotta Jonsson Fornarve? Ja, som du säger så har vi ju ett av världens mest jämställda parlament när det gäller numerären. Vi har 47,3% kvinnor i parlamentet och det är naturligtvis väldigt bra. Och självklart har mycket hänt under de senaste 100 åren. Visst har vi blivit mycket mer jämställda. Men vi behöver göra mer. Under den förra mandatperioden så gjordes en undersökning, en kartläggning om hur jämställt riksdagen är. Bland annat genom en enkätundersökning och vi gjorde också djupintervjuer med hjälp av forskare. Och då såg vi att de flesta riksdagsledamöterna tyckte att riksdagen var en tämligen jämställd arbetsplats och att man hade goda möjligheter att få göra sin röst hörd. Men vi såg också att det fanns en del brister som vi behöver åtgärda. Vi kanske ska komma tillbaka till dem lite senare. Kerstin, du instämde med ett rungande nej också till att vi inte har ett jämställt riksdag. Samhället är inte jämställt och riksdagen är en spegling av samhället. Här finns härskartekniker som man möter i andra delar. Här finns också andra verkligheter som man möter i andra delar av samhället. Sen kan man ju då titta på sådana saker som utskott. Och jag tycker att det är intressant att fortfarande så finns det vissa utskott som har särskilt stort intresse för män. Och har utskottet särskilt intresse för alltså männen? Männen placerar sig gärna i finansutskottet till exempel. Det finns en tydlig övervikt av män i finansutskottet. Ser också att det finns en tydlig övervikt av män i utrikesutskottet. Som två av de utskotten. Man kan också se naturligtvis att det finns betydligt fler kvinnor i socialutskottet än män. Det är en av de mest tunga, kvinnotunga utskotten är just socialutskottet. Så det säger ju en del om hur vi väljer. Och det är ju någonting som vi också ser ute i kommuner och regioner. Att kvinnors närvaro i styrelser, de ekonomiskt tunga
delarna av verksamheten är mindre än vad det är i till exempel skolstyrelse eller utbildningsnämnder eller så. Och det ser vi också här. Men vad får det för effekt? Man kan ju tänka sig att man väljer det man tycker är intressantast. Absolut. Men det är ju också en fråga om, precis som jag tror att om de kommer in, de kvinnorna som var för 100 år sedan ska gestalta 100 år bort. Och de kvinnor som har gått före och som har verkligen känt av glastaken, krossat glastaken, så är det ju detta med förebilder. Och att visa att alla platser är möjliga att välja. Och att det är viktigt att alla finns så att säga representerade för att man ska få en bra återspegling. Och det är där som har man nått dit, då kan det ju verkligen vara fri vilja. Det kan ju också annars vara så att man från partigrupper eller så placerar personer företrädesvis i vissa utskott. Joar Forssell, du sitter tillsammans med Lotta faktiskt i riksdagens arbetsutskott för jämställdhet. Vad ägnar ni er mest åt? Men en sån sak som vi har diskuterat är precis det här med utskottsuppdelningen, och där vi ser att det finns en struktur precis som tredje vice talman här beskriver. Det är ju också så om man tittar på, det skulle kunna vara så, vi har inte hunnit titta på det riktigt än, men att det skulle kunna vara så om man jämför vilka som får ersättare och vilka som får vara arbetande ersättare och alltså vara med och delta mer aktivt i utskottsarbetet, och vilka som istället enbart är ersättare. Det kan finnas en obalans där också. Sen så tittar vi ganska mycket på hur det är att ha riksdagen som en arbetsplats. Precis som har beskrivits här tidigare så är ju riksdagen en spegling av samhället i stort, och riksdagen som arbetsplats fungerar som arbetsplatser gör i vissa avseenden i andra delar av samhället. Och ett sånt exempel är ju det här med att det finns fortfarande en struktur i Sverige där kvinnor tar hand mer om barn än vad män gör. Och det är klart att om det dessutom då är så att man har en arbetsplats som ligger i en helt annan del av landet, ett helt annat län där det finns väldigt bestämda tider där man måste votera eller delta i utskottsarbete eller vara med på olika evenemang i riksdagen, så är det svårare för, kan det vara svårare för beroende på könsmaktsordning och struktur ute i samhället att ha kvar sin riksdagsplats i vissa åldrar om man är kvinna. Fast det gäller ju idag också många män som vill vara närvarande. Absolut. Exakt, och precis, och det är ju den andra sidan av det, att vi vill ju att samhället ska bli jämställt i stort, och då måste det ju också vara möjligt för män som är unga pappor och riksdagsledamöter att också kunna komma hem och ta ett ansvar för barn och familj där hemma. Så att det där är ju två sidor av samma mynt. Dels måste vi förhålla oss till att samhället inte är jämställt, och att man ändå, trots att samhället inte är jämställt, ska kunna agera maktutövande i sin roll som riksdagskvinna. Men det är också så att riksdagsmän måste kunna komma hem till sina familjer där hemma och hinna vara med och ta ansvar för familjelivet. Så att inte de kvinnorna som inte sitter i riksdagen men ändå är en del av det här livet på grund av att man har bildat familj med någon som sitter i riksdagen drabbas av ojämställdhet. Så det finns två sidor av det myntet. Men målet är att få ett jämställt familjeliv och arbetsliv. Du jobbar i de ungdomspartiet eller ungdomsförbundet. Är det mer jämställt där, tycker du, än i riksdagen som du sa nej till att vi var jämställda här? Nej, i grunden så är det väl så i alla föreningar, organisationer och företag och vad det kan vara för någonting, att agerar man i en miljö som är ojämställd och agerar genom att i riksdagen blir vi valda av ett ojämställt samhälle, i ungdomsförbundet så värvar vi medlemmar i ett ojämställt samhälle, och det är klart att det återspeglas också i de strukturerna. Men jag tror att det kanske är lite mer lättarbetat på ett sätt i ungdomsförbund för att folk kommer in hyfsat oformade, och det man kan, eftersom att man inte är en del av den här ändå ganska konservativa miljön som parlament tenderar att vara, så är det lättare att göra reformer i ungdomsförbunden än vad det är i den här miljön som har mer som sitter i väggarna kanske. Birgitta Wistrand, du har ju en lång bakgrund här i riksdagen. Tycker du ändå att du ser saker som har blivit lite mer jämställda då? Du sa ju också nej. Stora intressen, tycker jag, det är ju att titta på maktfrågor. Vem är det som bestämmer och vem tjänar de stora pengarna?
Och så länge som inte kvinnor gör det i samma utsträckning som män så blir det så här. Och så säger man så att man väljer inte utskott utan man blir vald in i ett utskott. Alltså det är de som själva har fått välja att jag vill ha, man kan man få önska, men sen om det blir så, det är ju en helt annan sak. Så att jag tycker att det vore intressant att tala med de kvinnliga talmännen här, hur mycket makt de känner att de har i förhållande till talman. Alltså det är liksom, nu har vi tre kvinnliga vice talmän. Det är ju fantastiskt. Och frågan är hur maktfördelningen ser ut liksom mellan de fyra. Och, så att sådana frågor tycker jag är, det är liksom strukturella frågor. Och det här att vi har 47% kvinnor i parlamentet, det är ju fantastiskt. Det har kommit utan kvotering. Men vi är ju väldigt, alltså det här med att kvinnor fortfarande tjänar 15% mindre än män i samhället. Vad har man gjort i riksdagen för det? Alltså därför som jag, det är mycket mer komplicerad fråga än en representationsfråga. När jag började jobba med sådana här frågor på 70-talet, då var det 11% kvinnor i riksdagen. Mm. Så det har ju förändrats. Ja, men man ska klara för att så fort det blir kris, då kommer männen fram. Kolla hur det såg ut när man diskuterar kriser. Vilka är det som får tala då? Så jag är väldigt, när jag jobbar i andra länder så brukar jag börja med att de får läsa tidningar. Då kan man se vilka är på bild. Då är det bara män på bild. Titta själva, när det blir kris också i Sverige så är det männen som stiger fram. Jag tyckte nog Annie Lööf steg fram en hel del här i höstas. Ja, det får alltid vara en får stiga fram. En kvinna, alltid. Man måste ha en gisslan. Vi är ju jämställda. Alltså det är mycket mer, alltså man måste talmännen, fru vice talmännen då, håller det med? Alltså visst ligger det väldigt mycket i detta. Sen kan man väl säga att en del av det är ju att kvinnor och män inte heller betraktas på samma sätt. Nej, därför bilden då, om man finns med i debatten, ja, så är det mer en fråga om kvinnorna har fel skor eller fel kläder på sig eller på annat sätt. Så mer än den typen av frågor dyker inte upp för män. Det är hela den här delen som ligger runt omkring som på något sätt ifrågasätter kvinnan, det kvinnan säger. Och det tycker jag är ju någonting som är oerhört störande, att det fortfarande faktiskt är just på det sättet. Men kvinnor förminskas. Ja. Hur då? Kan du ge ett exempel på när det har hänt dig? Ja, alltså, det finns ju den här typen av synpunkter på att man har fel kläder eller att man inte har fel skor. Kammat sig rätt eller borde haft läppstift eller inte och så här, va? Bilder av den sorten kommer. Och det är sånt där som man känner att, men vad? Jag vill inte behöva tänka så. Jag vill bara kunna vara, och det är liksom vad jag står för och vad jag säger som avgör. Jag vill bara, när Maud Olofsson blev vald så började en lång artikel om just det här, hur denna foträta skor som Maud hade. Hennes konkurrent hade högklackade skor. Så att Maud skriver i sin biografi väldigt mycket över att hon var så upprörd över att hon hade foträta skor. Det var därför hon blev vald. Det är en sån partiledare som Centern vill ha. Liksom. Det tycker jag är så underbart. Ja. Lotta Fornar. Ja, så ska det naturligtvis inte vara. Men vi måste ju vara medvetna om att riksdagen är en del av samhället. Och så här ser det ut i vårt svenska samhälle. Men för att ta reda på hur jämställdheten ser ut i riksdagen, för att vi inte bara ska tycka lite allmänt, så gjorde vi ju den här kartläggningen förra mandatperioden som jag tycker är väldigt värdefull. Och i den så visade det sig då ändå att de flesta ledamöter upplevde att riksdagen är en tämligen jämställd arbetsplats. Men det framkom också brister. Framförallt vad det gäller unga kvinnor. Kvinnor som är 35 år och yngre upplevde att det ofta ställs högre krav på dem. Att de är räddare för att begå misstag. Och som vi hörde tidigare så upplevde de också att det är svårare att kombinera familjeliv och riksdagsarbetet. Mer än vad unga män gjorde, trots att kvinnorna då har i snitt färre barn än vad de unga männen hade, så upplevde ändå kvinnorna att det var svårare att kombinera riksdagsarbetet med
familjen så att säga. Och det säger ju någonting om vilket ansvar vi tar för hem och familj. Man upplevde också, precis som har sagts här, att man får oftare som kvinna då kommentarer angående klädsel och utseende, sexistiska skämt. Det förekom även olika former av härskartekniker, men även olika former av trakasserier. Inte så vanligt och inte så mycket, men det förekom. Och det här var framförallt unga kvinnor som har utsatts för detta. Och det här är vad som framkom i den enkätundersökning som vi gjorde och de djupintervjuer som vi gjorde. Och det här är någonting som vi naturligtvis måste ta fasta på och jobba vidare med för att försöka göra någonting åt. Och det är därför vi har också en jämställdhetsgrupp där både jag och Joel sitter med då. Det är riksdagsstyrelsens jämställdhetsgrupp. Och vi tar då fram en handlingsplan varje mandatperiod där vi försöker jobba med de här frågorna. Och nu kommer ju vi att titta vidare på det här resultatet och jobba på olika sätt liksom för att komma till rätta med de här problemen. Jo, den här enkäten gjordes ju då ändå före MeToo. Hur var det här när MeToo briserade? Joar? Ja, så när MeToo briserade så var inte jag invald i riksdagen, så nej, jag kan då, inte svara på det. Nej, men alltså det kom ju också en diskussion här om MeToo i maktens korridorer. Och det var ju den typen av berättelser som då kom fram, som jag personligen då känner att var tråkigt att vi inte hade upptäckt detta tidigare. Det förekommer här och jag tror att det förekommer fortfarande. Och det är någonting naturligtvis som måste upp på bordet och som man måste våga prata om. För det är ju det som var det stora med MeToo, det var ju att bryta tystnadskulturen. Och tystnadskulturen är ju någonting som gör att det som hela vår idé är ju att vi ska vara transparenta och öppna och kunna debattera och diskutera. Men om man lägger locket på och inte, vissa saker tillåts inte, precis som förr i tiden så tillät man inte att prata om vad som hände i hemmet. Utan det skulle vara tyst. Och då skulle det vara tyst i partierna och då kommer det inte fram. Och det är viktigt att vi inte backar för det utan att vi tar tag i det. Joar och sen Birgitta. Men en reflektion man kan göra också, för att det är klart att MeToo skakade ju om hela samhället. Det skakade också om ungdomsförbunden likväl som Sveriges riksdag. Och en reflektion man kan göra tror jag är att som riksdagsledamot så är man en offentlig person och man blir därför utsatt för saker utifrån i form av trakasserier på nätet kanske framför allt och så vidare. Men det innebär också att när partier försöker hantera MeToo så finns det en känslighet, tror jag, som många upplever. Och det är väldigt tråkigt att det är så, men jag tror att man ska förstå att det finns det. Känslighet, hur då? Ja, därför att man är rädd för att det ska bli brisera någonting som kan skada partiets förtroende och så vidare. Och jag tror att när vi började jobba med det här i ungdomsförbunden, då träffades vi alla ungdomsförbundsordförande och gjorde ett handslag på att vi inte kommer använda det här emot varandra, utan att vi tycker att det är så viktigt så vi inte vill politisera det på det sättet, utan vi vill helt enkelt försöka bli av med de här människorna som har begått brott eller begått trakasserier. Vi ville försöka stödja de människorna som hade blivit utsatta för någonting, se till att om det går att saker blir polisanmälda och så vidare. Och det funkade därför att vi hade ett förtroende för varandra. Och det tror jag har kanske varit lättare, i min erfarenhet var i alla fall att det var lättare i ungdomsförbunden att få det förtroendet för varandra över gränserna än vad det ser ut att ha varit utifrån här i riksdagen, i alla fall att få det förtroendet för varandra som partier. Kanske för att det är ännu större press här. Birgitta? Det tror jag också. Jag tror det är också viktigt att man skiljer på det här med alltså jämställdhet på arbetsplatser. Det är liksom en sak. Och där menar jag då att om det har blivit bättre så är det klart att det är en väldigt stor skillnad nu när ni har fasta aborteringar. Vill ni lediga var fjärde vecka? Alltså, jag fattar inte vad ni gör i riksdagen nu. Vi hade ju voteringar till 11 på kvällen. Man visste inte när voteringar skulle vara. Plötsligt var man på stan. Alltså, så det har blivit en väldigt ordnad arbetstid. Man kan planera sitt liv. Alltså, det är inga som sitter här och hänger på kvällarna till vardags. Kanske någon gång i slutet på termin. Så det tycker jag har blivit, det är väldigt viktigt att man ser det. Men sen det här med hur man får vara som riksdagsledamot, det är en helt annan sak. Och då menar jag att det är ett annat problem som man måste hantera på ett helt annat sätt. Och jag tror att
man kan inte blanda ihop det. Och jag tror alltså att fråga i enkäter, det är jättebra. Det har vi gjort i Moderaterna också nu. Och man vill inte, alltså det är inte så mycket att skriva. Det är mer en känsla. Men hur ska man komma åt det här då? Ja, alltså jag tror bara att kvinnor måste bli mer medvetna om vad vi står för. Hur man ser på sig själv. Alltså jag menar, vem vill jag vara? Vilka friheter tar jag mig? Och kvinnor måste ta lika stora friheter som män tar. Säga ifrån. Och det är bara så. Och män måste ju också skärpa till sig. Men vi måste ju, alltså, det är ju inte så att det är bara, det är också män som blir trakasserade. Så det är faktiskt dubbelsidigt. Så att jag tror att man måste skilja på arbetsförhållanden och strukturer, men också på det här med vem är man som riksdagsledamot, där du säger att man är en offentlig person. Man får tänka på det. Jag menar, vi har ju en ledamot nu som har lämnat. Och det är klart, jag undrar vad han tänkte på när han inte talade om var han bodde. Jaha, du menar så. Ja. Jo, men alltså det är så viktigt Jag tänker, hur ska man då ändra på den här kulturen i riksdagen? För ni är ju ändå någon sorts förebilder här för resten av Sverige. Här måste ni väl ändå lyckats så småningom, Lotta Jonsson Fordarna. Vad tror du behövs? Men alltså, vi måste ju ändå vara medvetna om att vi har tagit oerhört många steg och kommit långt här i riksdagen när det gäller jämställdhetsarbete. Det måste man ju ta med sig. Det tycker jag är väldigt viktigt att understryka. Och en av de viktigaste sakerna vi ändå har gjort för att försöka skapa ett mer jämställt arbete, det är ju att vi har tillsatt den här jämställdhetsgruppen där det sitter representanter då från alla de olika partierna som då ligger direkt under riksdagsstyrelsen och som jobbar medvetet för att riksdagen ska bli en mer jämställd arbetsplats. Och jag tror att det är oerhört värdefullt. Vi kommer bland annat att försöka ta itu med de här bemötande frågorna som ju kom upp, som upplevdes som problematiska, genom att ordna olika former av kunskapsseminarium, diskussioner, att prata och diskutera om de här frågorna för att öka medvetenheten hos samtliga ledamöter. Men sen har ju naturligtvis partierna också ett jobb att göra, och det jobbet måste ju partierna själva ta itu med. Men det är klart att det är viktigt att vi pratar och diskuterar, att hela tiden lyfta de här frågorna. Jämställdhetsarbete får liksom aldrig avstanna, avsomna, utan det måste hela tiden bedrivas kontinuerligt för att vi inte ska tappa mark. Kerstin, hur ska man få fler kvinnor då på de här utskottstopparna och fler kvinnor i försvarsutskottet, utrikesutskottet, finans? Alltså det är ju viktigt att vi synliggör. Därför är kunskapen naturligtvis en del av detta, att synliggöra hur verkligheten ser ut. Och då är det naturligtvis också en del av den press som vi behöver ha i våra respektive partigrupper, att försöka skapa ett raster för att få mer jämställda utskott. Ska man kvotera 50-50? Nej, för min del är det inte kvotering, men verkligen att fundera på när vi sitter i valberedningen eller vi sitter och jobbar, hur blir sammansättningen i de här utskotten och hur fördelar vi då våra personer? För det är som du säger, det är en kombination av att bli få välja själv eller att få ett förslag att du bör ta det här uppdraget. Jag fick en gång i tiden av Maud uppdraget att Maud Olofsson, du ska sätta dig i utrikesutskottet. Det var hennes tydliga... Gjorde du det? Ja, jag gjorde det efter en del protester. Men det blev ändå utrikesutskottet för min del då. Hon var jättetydlig. Och jag tror också att man ska inte underskatta betydelsen av att vi numera har flera partiledare som har varit kvinnor och är kvinnor. Alltså har varit kvinnor. Flera partier har haft ledare som har varit... Ja, du menar så. Ja. Det är inte så att de har bytt kön. Nej, okej, jag är med dig. Jag hörde att man kunde landa där. Men jag tänkte på när jag tittade mig omkring här, för så såg jag ju både Moderaterna har ju haft en kvinna, Vänsterpartiet har haft kvinna. Och vi har Socialdemokraterna haft kvinnor och vi har från Centerpartiet kvinnor och nu har KD också. Och det värdet av det ska inte underskattas. Birgitta, du har tittat just på kvinnors och mäns politiska biografier. Ja, absolut. Jag tycker bara vi ska säga först att jag ännu inte haft en kvinnlig statsminister. Nej. Och det är ju det enda nordiska land som vi inte har haft.
Så att det här med att vi är så stolta och att vi är så jämställda. Alltså det jag kommer tillbaka till här med maktfrågan. Att varför finns det inte kvinnor på de högsta topparna? Det är det som är det intressant. Det är för, alltså jag har varit vd när jag kom in i riksdagen. Det är först när man är vd som man bestämmer. Är man vice vd så bestämmer man inte. Alltså det är synd man får... Ja. Så att jag därför så känner att det... Men det som behövs det är ju inte att det skulle sitta så här många kvinnor här. Utan det var ju männen. Men ja, vi har ju Joar. Ja, jo, men det han är liksom precis som att man tar med in en kvinna. Tar man in en man för att vi säger, ja, vi är ganska jämställda. Här har vi Joar. Han är ung dessutom. Jättebra. Det är så vi förstår. Det är ju vi har kvoterat in Joar här nu ikväll. Nej, har vi inte. Joar, det här är egen ja, sak. Joar, hur viktigt tycker du det är att männens kamp för jämställdhet? Alltså vad jag tycker är viktigt är att män måste intressera sig för kvinnors jämställdhet och kvinnor för mäns. Men Joar, männens roll i det här? Du som inte kvoterar. Nej, men vi fick frågan och så anmälde vi oss frivilliga. Så där. Jag angriper jämställdhet från ett politiskt håll, så att det där blir lite ett annat svar än om man ställer liksom frågan generellt i samhället. Jag är intresserad av jämställdhet efter jag är feminist. Och det är därför att jag tycker att alla människor ska ha liksom lika rättigheter och möjligheter i livet. Och därför är jag intresserad av feminism, för att jag tycker att man behöver göra en feministisk analys för att förstå varför det inte är så. Men därför är jag också intresserad av skolpolitik, för att jag vill bryta skillnader i människors liksom klassbakgrund, om man vill kalla det för det. Eller det är därför som jag är liksom engagerad i förortens utmaningar. Jag bor själv i Tensta och liksom ser på tunnelbanan in hit liksom vilka skillnader i livschanser man passerar. Men det handlar ju om att individer, oavsett vilket kön till exempel man har, ska få schyssta rättigheter. Och det tycker jag att alla individer har ett ansvar för, vare sig man är man eller kvinna. Precis som jag tycker att alla individer har ett ansvar för att göra någonting för att lyfta människor i fattigdom i övriga världen. Så att för mig är inte det där så mycket en fråga för män och kvinnor. Jag tycker att jämställdhet angår alla därför att alla är människor. Alltså, det är liksom, ja. Men det är ju ett mer politiskt svar kanske. Det är dagens svar, tycker jag. Jag tänker att om hur många år ska vi sitta här och jag ställer samma fråga som jag ställde i början av det här seminariet. Nämligen, är riksdagen jämställd? Och ni är mer eniga om att säga ja. Lotta, Kerstin, Joar och Birgitta. Vad tror ni? Är vi på väg eller är det lång tid? Ja, men alltså, vi är på väg åt rätt håll. Det är vi definitivt. Speciellt om man har ett 100-årsperspektiv så har det ju hänt otroligt mycket vad det gäller jämställdheten. Och vi måste naturligtvis fortsätta och inte ge upp förrän vi är helt och hållet jämställda. Och inte tappa mark utan fortsätta jobba med de här frågorna både i våra olika partier men också i riksdagen. Kerstin, kort. Jag tror att vi kommer att eller vi går i rätt riktning, men vi måste också se att det finns mycket runt omkring som drar bakåt. Som vi tittar runt i andra länder så ser vi ju att det är många just nu som av olika skäl försöker angripa kvinnors rättigheter. Joar, kort. Men jag tror att det var ungefär en tredjedel som kom in som nya i riksdagen. Alltså en tredjedel av riksdagens totala sammansättning i nya den här mandatperioden. Om det fortsätter vara så kan man ju konstatera att samhället hela tiden, så att säga, och det är ju så det ska vara. Det är fantastiskt, det är så demokrati ska fungera. Men då kan man nog inte uppnå en helt jämställd riksdag innan samhället är jämställt. Och det är nog tyvärr ett större jobb. Ganska många år framåt. Jag skulle vilja säga en varningens signal, därför att precis som någon sa här, att det går bakåt och vi följer med i det här bakåtsträvande. Jag var och talade i Duman i Moskva och då fick jag frågan, alltså det är inga män som vill vara aktiva i politiken i Sverige för den är så feministisk. Ja, så att jag menar, alltså det finns värderingar ute i samhället i världen som vi måste jobba emot. Så därför tror jag verkligen att det är... Jag tror att vi är ett isolat i Sverige. Alltså det är unikt. En sån här debatt, var skulle den kunna föregå? I Tyskland, Frankrike, Amerika? Nej. I Norden, ja. Så att vi ska vara jättestolta, tycker jag. Men vi ska se att det finns krafter som försöker. Jag skulle vilja säga 2042. 2042, Kerstin, kort. Ja. Titta på nätet så ser man det här också. Ja. 2042 är vi tillbaka, kanske ni också, och pratar vidare om detta. Jag ska göra lite reklam för nästa seminarium som börjar 21.
1. Och då får vi träffa riksdagsdirektören, ja han är man, Ingvar Mattsson. Och han satt här alldeles nyss. Och han kommer att föra oss tillbaka 100 år och vi kommer känna historiens vingslag här. Tack för att ni lyssnade. Stort tack för att ni kom hit och delade med er. En stor applåd.